Nu ska vi få inspireras av några av dem som i sina respektive verksamheter konkret och envetet arbetat för ett mänskligare näringsliv. Välkomna upp på scen. Karin Bodin, vd för Polarbröd. Jan Scherman, direktör på Bonniers. Lina Thomsgård, kom nu! Lina Thomsgård, grundare av Rättviseförmedlingen. Och Sascha Beslik, chef för ansvarsfulla investeringar och ägarstyrning på Nordea. Välkomna! Ja. Ni hörde där vilka fina och starka ord som jag presenterade med. Ni är konkreta och envetna. Så min första fråga till er, det är... vad är det, eller hur kom det sig att ni bestämde er för att göra mer än vad ni behöver? Alltså, ingen hade ju anklagat er för något om ni bara hade gjort som vanligt. Varför denna... Vad har drivit, Lina? Vad har drivit dig? Det är en magisk kombination av livets två viktigaste egenskaper, optimism och förmågan att bli förbannad. Att säga att vad fan, så här kan vi inte ha det. Det kan ju vara så jävla mycket bättre. Och nu svär jag två gånger, för så viktigt är det. Så just det här med mångfald och jämställdhet. Att se till att ni som sitter här inne faktiskt kan spegla Sverige så som det ser ut. Oavsett varifrån vi kommer och vilket kön vi har. Att ni som sitter på näringslivets makt. Att dörrarna är öppna för alla. Det ser inte ut så idag. Och det är fan i mig inte okej. Okay. Så det var min drivkraft. Så därför bestämde du dig för att öppna Rättviseförmedlingen. Och vad är det ni gör? Ja, vi är idag 50 000 människor som i lite mer än 3 års tid har letat reda på de där som ni själva har haft svårt att hitta. Folk som kanske inte har passat in enligt normen för vem som borde vara en direktör eller en ekonom eller något liknande. Kanske beroende på kön eller ursprung eller ens fysiska förutsättningar. För de finns, och vi har synliggjort den kompetensen. Och i och med att vi 50 000 som dessutom gör på Facebook, och så kan man göra lite snabb matematik och tänka att man kanske har 200 vänner var, så når vi ganska snabbt 10 miljoner människor och letar reda på just den här kompetensen för att motbevisa den här dumma ursäkten. De finns inte, för det gör de ju. Mm. Flera av er här inne bevisar det också. Karin, vad har drivit dig? Varför gör du och Polarbröd mer än vad ni behöver? Varför har ni så höga ambitioner? Jag är ju femte generationens familjeföretagare, och kulturen i Polarbröd har alltid varit social. Det har varit ett socialt projekt från starten när vi bildade aktiebolag 1972. Då handlade det om att med stolthet presentera norrbottniskt bröd till hela världen. Och stå upp för att vi kan också, vi behöver inte vara bidragstagare och strejkande människor, utan försöka liksom komma ut och med en stolthet över vad vi har och vad vi kan erbjuda. Och också då kunna erbjuda arbetstillfällen på små orter för människor som vill kunna bo kvar. Mm. Så det var det som drev dig att vi ska visa det, vi ska fortsätta visa det? Alltså det var liksom helt förväntat när jag skulle gå in och ta det här jobbet. Då, som att det var sådär, du får inte det här jobbet om du inte fortsätter att vara envis på ett väldigt norrbottniskt sätt. Absolut, ja. Så är det. Okej. Okay. Ja, Janne, vad har drivit dig att alltid göra mer än vad du behöver? Jag tror att jag levde upp väldigt mycket i en familj där det fanns minnen av en väldigt ond tid. Jag är ju rätt gammal, jag har passerat 60, va? Så att jag tänker på den tid när Europa befann sig i krig, och det präglade mig väldigt starkt. Jag tror jag blev liksom inpräntad i pannan av hur viktig demokratin är, hur viktig yttrandefriheten är, hur otroligt viktigt det är att vi faktiskt i praktisk gärning ser att människor har samma värde. Och sen råkar jag också vara en liten ilsk person som är engagerad och som aldrig ger mig och som jobbar alldeles för mycket och alltid vill vinna. Och det är rätt så bra när man vill vinna med de här värdena, tycker jag. Men jag ska säga också, för att nu står vi mitt i ett upprop som vi är några enskilda som har dragit igång. Och det tycker jag att, som handlar om mångfald. Om ni inte har gått in på oss alla punkt nu redan, så gör det snart. För vi är över 17 000 människor som har ställt upp på det här. Det jag möter är rätt ofta, det där är ju självklart. Och jag tänker lite på Tage Danielsson. Om det självklara är självklart, varför måste vi säga att det är självklart? Eftersom det uppenbarligen är så i vårt samhälle att inte alla tycker att det är självklart. Och då tyckte vi, även om en del tycker att det blev ytligt och allt det där, att det var rätt viktigt att vi säger det självklara. Och det som händer är ungefär det som händer i Jönssonligan. Ni vet den där filmen när man sätter igång någon liten bomb. Och jag tror det var det vi gjorde. Och så säger någon där, jävlar vilken smäll. Och det blev ju det. Det bara väller in någon som skriver på det här uppropet.
Jag tycker det är fantastiskt. Så du kör nu lite med telefonerna och gå in på nätet. Men då är det så här, du är både då, du blir präglad av din uppväxt och dina föräldrars erfarenheter som präglade dig, och sen är du envis och du vill vinna och du är ganska arg eller ilsk, vad är du? Ja, temperament, säg inte emot. Nej. Och då undrar jag bara till Sasha också, vad driver dig? Är det samma saker? Vill du också vinna? Och är du lite arg? Ja, men jag har upplevt, det är lite samma sak, kanske lite samma sak. Jag har upplevt ond tid, kan man säga. Jag har upplevt kriget nere på Balkan. Och det har påverkat mig otroligt mycket, inte bara i relation till det jag gör, men också sättet hur man ser på livet. Har man upplevt kriget på nära håll och upplevt hotet mot ens eget liv och sett det här, så tycker man någonstans att livet är mycket, mycket större än de flesta kanske som inte har upplevt och har svårt att relatera till det. Uppleva det, och det är därför för mig är det otroligt viktigt att kunna skapa en bild, men också framförallt i mitt arbete jobba med de värdena som är större. Och jag kommer ihåg i många av de samtal jag har haft med Pontus, vi pratade väldigt sällan om andra saker än kärlek och värderingar. Och det är de sakerna som jag tänker väldigt ofta tillbaks på, att vi pratade om näringslivet, men vi pratade faktiskt om kärlek, och det är alldeles för lite kärlek, det är alldeles för lite långsiktighet, alldeles för lite värderingar. Och det har påverkat den här konflikten och också mitt dagliga, jag håller på att säga, vad är det som driver mig? Jag tänker säga, jag blir finanssektor, det är pengar. Men också möjligheten eller världen, det som Johan Rockström pratar om, många andra, att vi lever i en värld där det kommer att krävas att ansvar och långsiktighet faktiskt blir de ledstjärnorna hur företag ska utvecklas. Vi kommer inte kunna klara av att göra det här på sikt om vi inte tar det ansvaret. Mm. Om det inte blir mer kärlek. För att det är precis men nu fortsätter ni. För jag vill prata om det här, vad som driver. Förvänta lite nu. Ja, just både Janne och Sasha, ni pratar om kriget. Att det har gjort, det är en bidragande faktor till varför ni gör mer än vad ni behöver. Men Karin och Lina, ni har inte upplevt krig. Och ni, för det, alltså det är viktigt att vi alla, liksom, vad är det som kan driva oss att vilja göra mer av de plattformar vi har? För det kan ju inte vara det är alltså ingen förutsättning att ha upplevt eller ha en känsla av väldigt hemska saker för att ändå vilja göra en förändring. Eller hur? Vad säger, hur reflekterar ni över det? Karin, vad säger du? Alltså, jag är inte så ilsk av mig faktiskt. Men däremot så älskar jag ju förbättringar. Det går ju alltid att göra saker lite bättre. Och att försöka ta sin utgångspunkt i det. När det gäller det som Johan Rockström förtjänstfullt pratade om här, vad vi nu håller på att göra med den här planeten, det är ju som en skräckkänsla. Jag är ju mamma och barn. Alltså jag är ju i en kedja av människor. Det är vi ju allihopa. Och alltså vad det betyder och vad det kräver av mig i form av handlingskraft. Jo, men fast ändå då, jag vill ändå veta, vad är det då som just hos dig? För vi är många här som är mammor eller som är kedjor. Vad är det ändå som gör att du ändå liksom, i konkret liksom på ditt företag, där du har makt att påverka, ta beslut som är mer hållbara? När det finns så många som är precis som du, som är mammor och ett led som inte gör det. Och som är vd-ar. Alltså, vad är det, förstår ni? Vad är det mer? Men, ja, alltså, då säger jag så här. Det finns en man som heter David Varverud som är jättekul kille. Han håller på och försöker utveckla det fossilfria jordbruket. Och det är det vi måste hitta, för att vi måste försörja oss. Vi måste börja med maten. Och det är klart, jag talar väl egen sak här. Men alltså, vi äter allihopa. Och om vi kan göra den hållbara försörjningen, då har vi kommit väldigt långt. Och han säger, han gör nu allt för att göra det fossilfritt. Och han säger, jag gör det här för att jag kan. Inte för att jag måste, men för att jag kan. Och i det finner han en stor inspiration och en stor glädje. Och det kan jag skriva under på. Mm. Lina? Ja. En annan grej tror jag är att man måste prova för att upptäcka att det faktiskt blir bättre. Jag tror inte någon av oss skulle stå här om det bara handlade om kärlek eller om vad man lärt sig från kriget, utan faktiskt en erfarenhet av att det blir bättre. Och eftersom jag jobbar väldigt mycket med jämställdhetsfrågor, så har jag ett litet experiment som jag brukar be folk att utföra när man pratar just om jämställdhet. För ganska ofta säger man att vi ska bli en jämställd arbetsplats eller ett jämställt näringsliv. Prova att byta ut jämställt mot bättre. Så kommer du att förstå vad det faktiskt handlar om. För det här är ingenting vi gör för att det ska vara gott eller för att det ska se fint ut eller sådär. Det handlar om att faktiskt göra någonting bättre. Att se att fler människor, mer kompetens får tillgång till den här ytan. Så jag tror att prova att göra någonting på ett sätt. Till exempel om det siktar på ett hållbart beslut eller att rekrytera någon med ett namn som inte klingar på ett sätt som jag är van vid. Prova att göra det och upptäcka vad som händer med en arbetsgrupp. När du sen ser att det blir bättre så kommer det vara ganska mycket lättare att stå här en vacker dag och säga att jag har gjort sådär i 3 år. Ja, för jag har ju hela tiden fått belöning för det. Mm. Sasha, ja. Vad har du stött på för motstånd?
Eller har du stött på motstånd och hur har det sett ut? Jag stöter ju på motstånd varje dag jag går till jobbet. Så det är, alltså motstånd finns ju kvar. Det finns ju gamla strukturer, gamla synsätt eller framförallt kanske synsätt som inte omfattar vare sig ansvarstagande eller hållbarhet. Det är lite när Johan pratar om Morador så tänker jag på att vi måste hitta Frodo i näringslivet och bära ringen. Och frågan är lite grann var vi kommer att hitta den här personen och vem den personen eller organisationen är. Därför att det är fortfarande så, trots att vi har jobbat och alla pratar, du pratar om att det är bättre och vi pratar om att vi är i en transitionperiod och allt det där, så är det fortfarande så att vi inte rört oss så värst mycket framåt. Vi är fortfarande på ungefär samma plats där vi har varit de senaste 10-15 år. Visserligen så är det fler seminarier och det är fler företagsledare som pratar om det här. Men pratar vi på riktigt om den här förändringen så har vi fortfarande inte tagit de steg vi behöver ta. Och det handlar ju lite grann om kärlek, men det handlar också om att inte vara så rädd. För att rädda för den här förändringen som krävs av oss. Alltså vi måste se de yngre generationerna i ögonen nästa 10-15-20 år. Och vad är det för story vi kommer att berätta för dem? Att vi har lyssnat på föredragen, att vi har lyssnat på informationen. Att vi har vetat hela tiden att det här har varit på gång. Men att vi har inte förmått eller inte orkat eller inte vågat ta de stegen. Och det tycker jag är någonting, och apropå den motivationen, det är inte bara barnen utan det är ansvar att leva. Det finns ett ansvar som är kopplat till det och det är någonstans i företagsstrukturerna som vi investerar i och har dialog med så upplever man ibland att det är fortfarande den diskussionen vi måste på något sätt lägga fram först. Har ni ansvar eller inte? Janne? Alltså, jag tror också när man har fått den här Mordor-bilden av miljön och hotet så det gäller också att ta sig ur den förlamning som kan uppstå därför att och landa i att det lilla jag kan göra och mitt eget ansvar. Och då tycker jag att vi kan prata om drivkrafter. Men det måste ju också vara så att man känner att jag själv kan göra skillnad även i det lilla. Och det handlar inte bara om det stora. Och den insikten tror jag, alltså den kan antingen födas och frodas och bli stor eller så kan den kvävas. Och då skulle jag faktiskt vilja säga en sak också om Pontus. Därför att när man ringde med en korkad idé. Och jag tror att alla som sitter här i rummet känner till den där problemformuleringsgenen som liksom verkar vara gigantiskt stor. Pontus sa sällan eller aldrig, Janne, vi lägger på, det där kommer aldrig att funka. Utan han sa, vi tar en kopp kaffe, vi ses och så jobbar vi vidare. Och då bygger det på ett individuellt perspektiv. Och då tar jag tillbaka till det här, det som vi nu har gjort med uppropet, för det är så fantastiskt. Vi är fem människor. Anna Rajot sitter här och det är tre stycken till. Och vad är det för fråga vi möter? Jo, det är vilka är ni? Är det ett parti? Är det en organisation? Är det en myndighet? Är det ett företag? Nej, det är vi. Vi råkade träffas, vi kände ju inte varandra för ett år sedan. Och så brann vi av det där att nu får det vara slut på fördomarna, nu får det vara slut på skitsnacket om att människor ska kategoriseras och att vi istället ser kraften som finns i mångfalden, den här dynamiken, det här kreativa som uppstår, fast vi faktiskt inte har någon ledningsgrupp. Vi har ju inte ens en plan. Vi har ju inte en budget. Och det funkar, va? Just det, man ska inte skylla på att det inte finns någon ledningsgrupp eller ingen plan. Utan nej, ibland kan man bara göra. Tänk själv. Ja, tänk själv. Ja, du. Karin, tänk själv. Ja, men absolut. Och det här med det individuella ansvaret. Jag har en mor som jag får debattera ganska mycket med. Hon är norrbottning och tycker att ja, men här i den här lilla hörnan av världen så påverkar vi inte så mycket att se på kineserna och de med en miljard och så vidare. Men alltså det individuella ansvaret. Och att kunna se sig själv i spegeln eller för all del sina barn i ögonen och säga jag gjorde något, jag försökte i alla fall. Jag tycker det är verkligen, verkligen tid nu att agera. Och vad vi försöker göra det är ju att gå före och göra det som är möjligt att göra inom ramen för den spelplan där vi befinner oss. Men att säga att hållbarhet och ekonomisk hållbarhet, att det är så dåligt, det stämmer ju att det inte, idag går de inte ihop. Men det finns väldigt mycket att göra och anpassningsförmåga är ju A och O. För att vara långsiktigt framgångsrik. Så jag tror att alla som, om det sitter några här inne och tänker sig, men ekologisk hållbarhet och ekonomisk hållbarhet, de diffar, det är för jobbigt, vi struntar i det. Det kommer inte att hålla. Utan man måste in, man måste arbeta på allt man kan för att bli mer resurseffektiv och göra också de här större förändringarna som behövs för att kunna fortsätta verka i framtiden. Vi har ställt oss frågan, vi har hållit på i 133 år och bakat bröd. Vad kan vi göra för att hålla på i 133 år till? Och då får man väl lyfta blicken faktiskt. Ja. Och så får man säga fasen, kom igen, vad behöver vi göra då? Då vet ju vi att för oss handlar det om transporter och råvaror. Och det är många andra, alltså, om fler skulle göra samma sak så skulle vi kunna enas kring det. Och,
Och det är det jag hoppas ska hända nu, att vi ska kunna ta en ledartröja och liksom folk vänder sig till oss. Det är demokratifråga egentligen. Alltså det här frågan kring individuellt ansvar. Alltså, någonstans så känns det som att vår civilisations uppgång och fall vilar på alltså, konsumenternas axlar. Lite grann är det så eftersom vi har den makten vi har. Och någonstans i det här individuella ansvaret så handlar det också om att vi i västvärlden som den privilegierade delen av världen, vilket vi är, också ha ett ansvar att ta för den privilegier vi har. För att vi konsumerar ju betydligt mer resurser än de som bor på andra platser i världen. Och tittar man på den finansiella sektorn, den möjlighet vi har. Vi är en fantastisk maskineri och vi har visat det både på gott och ont. Och vi kan använda de kunskaperna och de verktyg vi har för att göra världen åtminstone kanske lite bättre genom de hänsynstagande som vi tar i de investeringar vi gör. Och det är fortfarande så, trots att jag har stått inte bara här och senaste 15 år och pratat om hållbara investeringar och ansvarsfulla investeringar, så är det fortfarande 1% av det totala kapitalet i världen som tar hänsyn till både klimat, det som Johan pratade om, och det vi diskuterar här idag. Alltså, då är jag tillbaka till det du sa alldeles nyss. Vi vet allt och ändå gör vi ju inte. Alltså, vad är det vi behöver mer av för att vi ska bli fler som gör? Annars står vi ju här om 15 år igen. Jag har en sån här... Ja, för jättekort, sen ska Lina svara på absolut. Det. Varför vi inte gör mer? Ja. Så länge vi i väst, alltså då pratar jag om västvärlden och den världen vi tillhör, där vi bor i den fantastiska platsen som heter Norden, som är lite som en skansen utifrån ett internationellt perspektiv. Så här kunde man leva förr i tiden. Så länge vi inte upplevt det här på egen skinn, så att säga, så kommer vi inte se hur allvarligt det här är. Samtidigt, precis på samma sätt, hur stora möjligheter det finns. Du menar att vi har någon sorts brist på förmåga att kunna förädla den kunskap vi har till handling i våra affärer? Det finns dissonans mellan det vi ser, det vi läser och det vi gör. Och den dissonansen, jag har ingen annan sätt att förklara det för. Det handlar om beteende. Att 50% av den här förändringen kräver beteende. Alltså måste man vara väldigt modig eller nästan då på snedstek lite dum då, att gå emot det där naturliga, att egentligen borde jag inte engagera mig i det här fastän jag egentligen vet. Men Lina, ordet till dig. Ja, jag tyckte så mycket om det där som Johan sa om, eller var det kanske Pontus som sa det i filmen? Ja, det var Pontus som sa det. Det här med att man kan antingen se det som besvärligt eller som möjligheter. Mm. Det är ju besvärligt det här. Att det är besvärligt. Ja, men att göra någonting på ett annat sätt än man alltid har gjort det är besvärligt. Ja. Och varför ska vi ge oss in i besvärlighet? Vem vill det? Att det och man kan tjäna pengar på att ha det lugnt. Eller inte lugnt, men att det inte är så svårt i alla fall. För att det blir bättre, för att vi har ett ansvar och för att vi vill att den här planeten ska finnas kvar. Och vill man så här, dra ner på riktigt, riktigt kort sikt och tänka att ni vill att era företag ska vara fungerande om 10 år. Så kan det ju när det kommer till jämställdhet och mångfald handla om att faktiskt se folk med ett annat kön eller annat ursprung än vad ni är vana vid. Mm. Det handlar ju om att faktiskt göra det på ett bra sätt. Mm. Och jag tror när du citerade Kofi Annan, Johan, så tror jag att hans citat var från förut, när det där gällde. Men jag tror att vi har kommit en bit. Även fast mycket går ut, för så har vi kommit en bit. Och just det här valet tror jag att folk kommer ta in hållbarhet, jämställdhet och mångfald på ett helt annat sätt än vad vi har gjort innan. Mm. Ja, nu, tiden börjar gå mot sitt slut. Aha. Janne, du får säga någonting alldeles strax. Men ni ska fundera nu på era personliga löften. Och här är ju ribban högt satt, eller hur? Så det ska ju bli väldigt spännande. Men det ska vara någonting som ni känner att ni kan påverka och som ni ska göra under det här året som kommer från och med nu. Men vad tänkte du på, Janne? Nej, men jag tänkte, du kommer ju tillbaka till den där väldigt viktiga och relevanta frågan. Och hur ska det bli förändring och varför händer det inte? Och ska vi stå här om 1 år, om 10 år och prata om samma sak? Och då kommer jag tillbaka till att jag tycker att vi har levt upp i ett samhälle som väldigt ofta har överlåtit ansvaret på någon annan. Och där tror jag det finns en grundbult, va? Och det har varit ett tryggt och bra harmoniskt samhälle. Men nu knakar det ju i fogarna. Det ser man ju på opinionsundersökningar och allting. Och då måste ju fler av oss kliva fram och säga, jag betyder någonting. Underskatta inte kraften av det enskilda privata initiativet. Överlåt det inte till organisationen, myndigheten, det politiska partiet, ledningsgruppen, projektgruppen. Ta det själv istället. För det betyder någonting för dina kompisar. Och människor, tror jag, när de ser att det finns fler, vågar kliva fram och ta ansvaret. Twittra någon det där, ta det själv. Ja, se till att jag kan ge mitt löfte på en gång, för jag lovar att hålla på och tjata om oss alla punkt nu. Ända fram till valdagen den 14 september och säkert därefter. Och ge er den här hashtaggen och adressen som ni ska gå in på, även om ni tycker att jag är tjatig. Du lovar det?
Ja, det vi var tror det är bra. Tack Karin, vilket är ditt löfte? Jag kommer också in med det här med valet. Vi kommer göra allt vad vi kan, men vi bedömer att det finns också väldigt stora politiska förändringar som måste till. Så jag kommer göra allt vad jag kan för att lyfta frågan om hållbarhet i valrörelsen och se till att den liksom inte försvinner bort i någon annan fråga på sidan om, utan att vi verkligen tittar på våra stora försörjningsutmaningar. Vad spännande. Och du kommer göra det som privatperson. Kommer du se till att... Ja, men jag är ju vd för ett bolag. Jag blev inbjuden till riksdagen för att prata. Jag kommer att prata om det här. Så jag kommer fylla upp det här löftet på en gång. Ja. Nej, men det är nu i oktober. Jag hoppas ju att fler gånger får komma till tals och prata om det här. För jag tycker att vi har skogen för låg ambition på hållbarhetsarbete och klimatarbete i det här landet. Bra. Sascha, ditt löfte? Jag ska fortsätta tjata på samma sätt som tidigare, att Sverige ska vara först i världen att införa att alla samtliga finansiella produkter redovisar deras klimatpåverkan. Och det har jag drivit i väldigt, väldigt många år och kommer fortsätta göra det. För att jag tror men kan att... du inte då säga att du ska tjata ännu mer så att på gränsen till psykiskt sjuk? Alltså, så att det verkligen blir... Jag menar, för det var ju redan där ribban låg. Ja, kan du inte säga det? Att vi ska komma under det här året. Nu har det gått. Fast det där behöver jag lite hjälp av om oss då. Eller vi för kan, oss. Vi, eller? Vi kan peppa varandra. Jag behöver lite hjälp. För att jag behöver lite konsumenter. Eller alltså medborgare som faktiskt tar alltså deras kapitalinvesteringar på allvar. Och verkligen gör den här resan som är ganska lång. Mellan plånboken och hjärtat. Och den är väldigt lång. Så att jag kommer fortsätta tills vi i Sverige. Jag vet inte om det är möjligt. Men tills vi får... Antingen konsumentlagstiftning som säger att ni får möjlighet faktiskt när ni köper finansiella produkter att titta på hur dessa påverkar klimat. Det är ju jättestort. Får vi fram det, då kan ni agera efter det också. Bra. Lina, ditt personliga löfte. Ja, jag kommer från den ideella sektorn här till skillnad från väldigt många andra. Så mitt svar och mitt löfte kommer vara lite annorlunda. Var det personligt? Så ja, precis. Det handlar om att 50 000 människor måste kunna fortsätta göra skillnad. Måste kunna fortsätta hjälpa folk att hitta dem de inte hittar själva för att utmana stereotyper och berika nätverk. Och för att kunna göra det måste vi ta betalt. Så att mitt löfte blir att jag ska se till att den arbetsgrupp som jobbar på Rättviseförmedlingen faktiskt får en bra lön och en trygg lön. Det är mitt sätt att faktiskt bidra med lite hållbarhet. Och inte för våra efterlysningar, det ska ni få göra alldeles gratis. Men ni kanske vill bidra på något annat sätt ekonomiskt. Bra, jättebra personligt löfte. Tack så jättemycket för att ni inspirerar oss och för att ni finns.